Nu kan vi köra ön, tycker jag. Ön? Ön. Loot Lake. Jaha. Finns det tillräckligt till alla där? Ja. Jo, men det finns... Det finns källaren också, så finns det ju. Och så om någon landar på en båt, om vi har tur. Jag funderar på om jag kanske ska landa där. Vart då? Eller nej, jag tar en båt. Jag tar en båt. Vi kollar, vi stämmer av lite grann då. Ja, jag droppar. Vi tar ön allihopa. Ja. Jag tar källaren, den gillar jag. Okej, jag landar väl på taket då, typ. Då kan vi campa in i källaren tills det inte är någon folk kvar. Så letar jag efter en båt. Ja. En båt. En båt, vi ska ro i hamn. Lämna en like om ni vill se mer Fortnite. Vi åker nästan. Så, där är det. Just det är ju käst vid julgranen, bara så ni vet. Ska någon landa där? Ja, jag kan ta där. Ja, jag når inte dit. Jag når fan inte heller dit. Jag når nog dit. Mm. Så men kör där du då, Kaktus, kör jag huset då. Ja. Ja, och jag tar källarvåning. Japp. Oh, två kistor. Åh, en AR. Var det två stycken? Ja. Nice. Ja, här var det sniper. Let's go. Kung. Pump shotgun. Buske. Kung eller kung. Buske också. Ja, det är kista från där nere. Nu är jag en buske. Jag tror den är... Nej, inte hos mig, men jag vet vart den är. Jag kan hämta den. Nej, jag hade den. Ja, den var uppe i rummet. Jag har en buske. Jaha. Då vet vi att det blir en video av det här. Men frågan är om det är en kista här också. Det är en burst uppe från, ska du ha den? Nej, jag har den vanliga AR. Ja, men då så. Jag har 102 i ammo, what? Är det inte några mer som kommit hit? Nej, jag tror inte det. Jag tar en ön här. Eller en båt menar jag. Jag tar ön. Nice. En båt. Men vad fan händer? Vi har en båt på stranden. Jag kollar det huset här. Ja, jag kommer tillbaka till det, Jonkan. Det är så jävla jobbigt att springa runt som en buske. Man ser fan sämre. Ja, och det är så törligt att hoppa runt i vatten för det går så sakta. Här är en kista. Vart ska vi? Jag vet inte, det finns en båt till. Jag tycker vi drar bort till det stora husen. Det här rakt över? Ja. Kan man inte hoppa igenom det här dumma fönstret, fan? Jag tror inte det är några där heller, det är det. Nej, oj jävlar, det var jag. Ja, nice. Okej. Okay. Köper det. Nice, Jonken. Jag tar killen själv, men ja. Bra. Så. Helt rätt. Det har ju även en båt till vänster, Jonk. Ja, det är det någon där kanske? Ja, det är en kista där. Fan händer med min... Aj, någon sköt! Varför kan jag inte... Min inventory fuckar upp. Jag kan inte byta mina... Var det ingen som sköt eller? Nej, jag vet inte. Det var ingen kista där i alla fall. Okej. Okay. Checka loot här. Här brukar det finnas en hel del. Varför alltså. Mitt inventory fuckar upp helt? Okay. Det är som att jag tabbar ut typ. What? Kaktus, du är en bra bit ifrån oss också. Jo, men okej, okay, jag får väl lira så här då. Mitt inventory är fuckat. Jag kan inte stänga. Jag är på väg. Det känns som hela Fortnite är lite buggat idag alltså. Ja, jag vet inte. Kanske. Det är bara jag som älskar pistoler. Ja. Jag ska eliminera två med pistol så får man lite XP. Mhm. Eliminera, hörde du? Eliminera. Ja, jag ska kolla ammo-craten. Alla som klagar på det. Hela två medkit, tiden. Let's go. Det gillar vi. Oh, en blå pumpis. Jag försöker springa till er nu då. Bra. Jag hör en kista. Jag hör också en kista. Då. Nej, men kan det inte bara vara... Nu jävla... Hafla. En hafla. Oh, en slurp. Slurpiderpi. Det känns konstigt att inga andra drog hit. Ja, jag fattar inte heller. Och vi är det är så som centralt, va? Folk skiter i Loot Lake. Ja. Rent ut sagt. Det är för att det inte är så mycket kanske loot. Nej, det ser ganska utblockat nu faktiskt. Ja. Jag hittar lite mer ammo i alla fall. Jag har bara en grå AR. Det är ju lite törligt, men... En grön jävel. Här har vi en grön chorre. Där uppe på taket. En grön chorre. Har du kollat det huset, Jonkan? Vilket? Ja, du har varit där, va? Ja, exakt. Men det är en grön chorre där uppe om någon är sugen. En tactical. Ja. Jag kan inte göra något. Nu funkar mitt inventory igen. Tack och gud. Det där trasiga huset här borta vid syd. Mm, där kan det finnas kista om man har tur. Ja, jag tänkte säga, jag är sugen på det. Vi drar dit. Det är ingen källare i loot, eller? Jag tror eller inte. Här. Nej, jag tror inte heller det. Nej. Oh, ja. Det här är mycket action, det gillar vi. Vi landar centralt, så vad ska man göra? Ja. Vi trodde det skulle vara action här. Men... Ja, vi vill ju inget mer än att bara slakta motståndare, men...
Vill inte ha slåss mot oss så. Det är inte vårt fel. Nej, det är en kista där uppe. Sweet. Här högst upp. Det såg ut som det var det. Det kanske inte det var. Nej, det var det inte. Skoja bara. Det såg ut som löslig. Ligger medkit ner till vänster, kaktum. Jag har två stycken så jag kan inte ta det. Jag tar det då. Hade du sniper, kaktum? Ja. Då får du de här skotten. Ja, jag kanske också inte sniper in och skott. 18 skott. Vart la du då? De ligger mitt där, i. Där. Alltså man ser jävla så dåligt med den här busken. Det är så jävla buskjävel. Allting känns så... Allting känns så laggigt också med busken. Typ. Skumt. Alltså jag... Ska vi vänta in? Eller vart, hur ligger vi till då? Jag vet inte vart alltså, vi ska. Alltså vi ligger ju rätt bra i cirkeln. Så, alltså jag vet inte. Så vi går mot Plesan? Plesan? Ja, det kan vi göra. Ja, det kan vi göra. Det blir bra. Snipa några storstads... Det är antingen där eller Loot Lake den kommer sluta sig kring. Ja. Jag tror den slutar där borta. De bygger uppe vid West, uppe vid berget. Ja, där. Ja, där du. Skjut inte i... Ja, i och för sig. Nej. De står ju still, men... Det är långt alltså. Om du känner dig trygg i skottet så visst, men... Nej, de börjar röra på sig nu. Okej, men de har ingen aning om att vi är här, det är lugnt. Folk skjuter upp mot oss. De sköt mot några andra. Okej. Ska jag skjuta ett varningsskott? Nej. Nej, det är dumt. Varningsskott. De var upp till kisten där uppe. Ja, okej, kack, det är bra. Han blir knockad, men det var inte jag. Alltså. Kan det vara något i lastbilen? De vet inte. Går ni åt andra hållet nu? Jag knockar en. Jag knockar en. Där uppe? Ja, jag knockar en. Alltså man kan ju skjuta sönder. Är han på bron eller? Ja, nu blir de ner skjutna typ. Ja. Jag fick en då. Fan, jag får röra mig framåt lite. Gör vi bensinmacken nu? Ja, där håller de på att fightas för fullt, ja. Ja, exakt. Ja, de är där uppe vid. Nice, jag fick en kill, sjukt. Det var länge sedan. Ja, du fick en helt hållet. Way shield här. Eller jag fick honom, nice. Sen så sköt kan du är på den sidan alltså. Några andra sköt sönder trappan så. Jag håller inte på att gå mot dem där. Nej. Ska vi göra det? Det är en hel skåd, det är en ny skåd där nu. Mm. Jag är mot Plesan. De bygger upp mot berget. Ska vi jaga efter eller ska vi? Nej, men de är fyra. Då är vi tre. Vi är två typ. Jag ser att de håller på att bygga, men jag har ju inget range-vapen ändå. Men hallå, vi går mot Johan. Ja, mot Johan vi ska. De har inte slagit sönder ett garage i Plesan. Alltså jag vet inte vad de håller på Frolle, med. Frolle, de kan se oss typ. Ja då. Men jag vet inte vad de gör riktigt. De håller på att slå. De ramlar ner. Ah, eller slåss de eller bygger de? Eller ja, så. De fightas för fullt. För annars hade de inte lyckats ramla ner en gång till. Jag springer mot Pleasant. Ja, men vi kommer. Nu är ni ganska nära. Ja, inte så jävla nära. Men, Jag bara ser det om jag kan... Det ser olotat ut här alltså. Om jag kan få någon. Det är sjukt. Alltså de håller ju på att fightas för fullt. Ja, fan, men jag vet inte varför vi ska upp på det där berget egentligen. Nej, men jag bara kollar om jag kan få några typ sniper kills eller något sånt. Jag fick du gör precis det du... Vad sa du? Jag sa jag fick ju en innan. Jaha, ja. Nej, det var inte olotat. Alltså. Folk hade varit här. Alltså tänkte jag det. Har ju... han bygger för mycket. De bygger för mycket. Ja. Bye, have a great time guys. Ja, då kommer vi in i cirkeln också. Ja. De är längst uppe på berget nu. Ja, men det är ju långt bort. De måste ändå förflytta sig sen. Jag bara ger en statusuppdatering från. Det ligger en grön tjorre om någon är sugen. Det känns som man är mycket långsammare med en buske, stämmer det? Här finns en grön AR. Jag har bara grå. Inne är blå, eller? Här inne vid mig. Ja. Kom på övervåning. Ja, där. Hoppa inte vänster. Springer så jävla öppet nu alltså. Men det är lugnt, vi är i dödszonen då. De håller fortfarande på. Där, rakt fram, 330. Löpte någon bortåt, det är dropp där. Det är därför, de kan bara bakom kullen 330, 345 är det dropp. Okej. Okay. Vem sköt? Det var inte jag. Kaktö? Nej. Det gör mig lite orolig. Det är folk som bråkar uppe på berget fortfarande. Ta det här vita huset här i hörnet. Vi är här inne på takerskillan. Åh jävlar.
Det var en bättre shotgun än ska jag ta. Ja, jag... någon har ju tagit dropp i alla fall för... Nej, jag trodde... Där, ja, det var bättre. Bra, Jonken. Ja, jag kommer mot er. Jag ska försöka överleva staden här. Vilket borde vara lugnt. Nej, nu bygger jag på. Aj, Jonken. Vänta. Don't mind me, I'm just a bush. Jag kommer. Nu är jag här. Men jag får inte komma in. Nej, men vi slår sönder med trä. Varför då? Jag kommer ju nu. Ja, men jag tar inte trä här. Nej men alltså det här, Jonken. Men vadå, jag slår ju sönder allting. Jag borde i sig kanske inte vara här. Jag kanske ska vara lite mer på ground level. Eftersom jag är en buss. Du är inne från det. Kom inne. Ja, chilla. Jag måste bara hitta upp. Men bygg en trappa för fan. Så. Men det gick inte att bygga där. Det var bugg. It was bug. Nej, rocket. Någon så byggde ni ut mig. Jaha. Den är ju hitåt så vi kan. Ja, den var på oss. Den var på oss, boys. Jag slår mig neråt. De sket i fler rockets. Bakifrån. Min buske är borta. Fuck. My life. My bush. Fuck. Det var ju helt onödigt att jag hade vart ifrån. Jag har ingen aning vart ifrån. De är bak, alltså bakifrån var det ju. Vi blev ju fett klämda här alltså. Så är det ju. Jag håller på och tittar. Jag sitter ju här bak. Det bruna huset tror jag de sköt ifrån. Det är lite moderna smoke. Huset. Vem kastar någon av er smoke? Nej. Nope. Och ha koll åt andra hållet. För därifrån kom det rockets nyss. Så. Ja. Vi är... in quite a pickle. Där, till vänster om smoken. Var den som hoppade. Det är fett drygt att vara på samma ställe kanske. Ja, stick då. Alltså det här, att jag lyckas bygga in mig själv, det är ju helt sjukt. Jag tror det är två team som slåss där borta. Vart är ni? Jag är nedanför. Okej. De är på det trähuset där? Längst bort. Ja, de är det, okej. Där ja, de löper, där har vi. Aj, vad nära han var på död. De är i det gröna huset någon också. Skadad så inåt. Nej, what the fuck? Hur kunde jag missa den? Oh shit. Sniperskott någon. De är inne i huset. Jag ser folk på det bortre huset och jag ser folk i det gröna huset. Och någon skjuter med sniper också. Hur fan kunde jag missa den där? Shit. Jag ska kasta granater. Ja. Får inte, tänk på dem bakifrån också. Ja. Kanske. Oh shit. Ja, det var en som sköt bakifrån, ja. Vad som ni vet. Med sniper, de har sniper bakifrån. Kom ihåg att vi måste röra oss mot de som har sniper alltså. Vet du vart de är från typ? De som är åt vilket håll? Nordväst menar du? Bakifrån. Ja. Nej, jag gissar ju den grå stenen men jag vågar inte säga något. Bra, Jonk. De är fortfarande kvar i huset. Fuck, alltså mina sniperskott är off. Det är närmare än vad jag tror. Jag borde Där, de löper där. Jag ser på sidan av det grå. Nice. Oj, sniper. Okej, de kommer i... Det var väst 255 med sniperskotten ifrån. Och vanliga skotten också för den delen. Nu kommer väggen. Ja, bakom allting. Bakom stan typ. Ja, vi kubbar boys. Fan. Bye. Jag hoppar ner. Ja, ner. Kom igen nu! Ska vi gå mellan bergen? Mellan bergen. Ja. Spring som... Nej, någon skjuter... Au. Spring kaktu. Bygg. Kom igen. Jag låtsas att jag har massa skott. Nice. Och är farlig. Jag har inte så mycket mer byggmaterial bara. Det enda. Jag slösar typ mina skott bara för att leka farlig. Nice. Jag har dock inte förlorat något HP så det är nice. Det är bra, inte jag heller. Här uppe kan det ju vara folk då. Byggmaterialet vi har dock inte nice. Jag har ingenting. Nej. Jag har 67 trä. Ja, jag har 68 trä så det är... Jag har 10.
Ja, det är rip på den alltså. Ja, då är vi i jobbigt läge. Men ja, det löper folk där nere. Ja, kom ihåg, vi måste också ner. Ja då. Vart är nere i loot? Ja, nere i looten är det folk. Han springer. Ja, nice, bra. Nice. Kom igen nu. Pistol kill. Du. Oh, det är nice loot också för den delen. Jag fick en scar. Han har säkert material och sånt. Sweet, jag kan ta snipern igen. Det finns en scar där också. Hey. Vi är innanför. Kom in här vid mig sen. Ja. Jag kan inte bygga. Mygg ner i en grop. Det är träd i vägen. Har du mycket byggmaterial helt plötsligt, eller? Ja, ganska. Ja, mycket trä har jag. Oh. Men ska jag göra sönder det här trät, eller? Jag gör det. Det är bara så. Så, shit. Ej. Håll koll. Jag har skitmycket ammo. Jag ser den. Han löper 3.45. Ah, jag tänkte Scott of Dream. Trollican, eller Kakt kan akta dig. Ej. Rocket boys! Oh, fuck. Vad är det jag var då? Ja, nu är jag nere. Han är till vänster! Jag är nere. Jag typ sprang in i fucking Rocky sen alltså. Aj. Från om du vill. Nej, inte just nu. Nej, det är lugnt. Var det du som skjuter eller Jonk? Japp. Yep. Jag har inga skarskott kvar, jag har bara sniper. Oh shit, de skjuter hit. Men jag tror det är lugnt, jag är vid en kulle. Jag med. Jonk, kan håll position. Oh shit, granaten är nära där alltså. Ja, jag hör det. De bygger hitåt. De rushar. Aj, det där är helt sjukt att han inte dog. Det kommer folk åt andra hållet, boys. Jag tyckte det i alla fall. Jag skulle fan behöva heala alltså. Är det du, Jonk? Japp. Jag försöker heala snabbt. Bakom alltså, oss. Bakom oss? Ja, han är där. Nej, han tog mig. Han tog mig. Två stycken till vänster. Ja. En kommer till höger. Kack till höger. Ser. Bakom trädet. Nej! Fan, vad dåligt. Jens. Jag fick inte en enda den här matchen. Nej, jag fick bara en. Jag fick en också. Ah, shit alltså. Vi kom långt. Ja, men det var kul i alla fall. Ja, det var kul game faktiskt. Ja, det var kul game. Men de där rushade oss för hårt. De hade för mycket grejer. Ja. Mm. Jag var för dålig. Men det behöver vi inte skriva i kommentarerna. Så lämna en like då. Ja, det är gött.